grabbar, hur många gånger ska jag behöva säga till? Ni får inte stå här och filma. Fan också. Nej. Själv så ger jag humorlammet max ett år till, sen så... Främlingslegionen. Jo, jag vet det. Fan. Det gäller att lära sig något språk medan man är ung, tycker jag. Är den där på, eller? Det mest som en kul grej. Ja, som ett sätt att komma ifrån, va? Mm, vi hade ju alla fast jobb och det var ju på helgerna som vi kunde grisa. Lägret, berätta om lägret. Ja, just det. Vi var ju på sån här grisläger en vecka. När var det då? I halvårsdagen, eller? Ja, i mars. Just det. Och efter det så kunde vi liksom inte återvända. De är egentligen otroligt renliga djur. Mm. Och intelligenta också. Ja. Är väldigt intelligenta. Vad vill du? Vad sa du? Vad sa du? Vad sa du? Ja, men de är helt otroliga. Fick ni med det? Hörde ni det? Är det någon, eller? Alltså, oss emellan så... Jag tycker hela den här jävla grisgrejen är jävligt överdriven, alltså. Allvarligt talat, liksom, snacka med en gris. Det är ju för sex att man är här. Ställa kajutan och rätta ankar. Hej, får jag ställa en fråga till dig? Ja. Ja. När du skulle gå över gatan här, ja, så tittade du först om det kom några bilar. Ja. Ja, så kom det inga bilar, så tryckte du ändå. Ja. Och nu är det rött här helt i onödan på de bilarna, för det är ingen som passerar över övergångsstället. Ja. Ursäkta mig, fröken. Får jag ställa en fråga till dig? Ja. När du gick över gatan här, då tryckte du på knappen. Ja. Det kom inte en enda bil. Och sen gick du ändå utan att vänta på grön gubbe. Ja. Du tryckte ju på den här knappen här nu för att du skulle gå över gatan. Just. Ja, så väntade du inte på grön gubbe? Nej. Nej, varför gjorde du inte det då? Det kom inga bilar. Nej, men varför tryckte du då på knappen om det inte kom några bilar? Så det skulle bli grönt. Exakt. Just. Du vet ju att tomgångskörning orsakar växthuseffekten. Eller hur? Ja. Ja. Och sen så blev det översvämningskatastrof i El Salvador. Och massa barn förlorar sina hem och... För att jag råkar trycka på en knapp. Ja. Okej, låt mig gå härifrån, jag vill inte prata med dig. Tycker du att det är kul med alltså naturkatastrofer i översvämning i El Salvador till exempel? Tycker du att sånt är roligt? Vet du vad El Niño är för något? Heter du El Niño? Är det du som är El Niño? Man kan ju inte bara lägga ner verksamheter utan att informera. Det finns ju regler, det finns lagar för det. Jo. Och där får vi till viss del ta på oss den kritiken. Nej, ursäkta, får jag bara fråga en sak. Vilken tycker ni är bäst? Ska man ta den här? Eller den här? Blanda till drinkar och lätta ankar. Vi har alltså en plan för hur vi ska lösa det här tillsammans med arbetsförmedling. Jo, men det är ju fortfarande så att ni har brutit mot MBL. Ja, vi ber om ursäkt för det. Men nu måste vi ändå titta framåt och försöka lyfta oss själva lite. Våra medlemmar accepterar inte att bli behandlade på det här viset. Det är helt oacceptabelt. Ja, det är Staffan. Ja, tjena. Hej. Nej, för fan, det är ingen fara. Jag sitter och MBLar lite här med facket bara. Ja, vänta, ska jag höra. Ursäkta, var kom ni ifrån? SIF. Saco. Okej. Ja, det långa mongot är från SIF och korta mongot är från Saco tydligen. Ja, är det mer roligt alltså? Jag tycker du är jävligt löjlig, kan jag säga. Tycker du? Ja, det tycker jag. Har du tänkt, okej, tänk om det hade kommit... Det kunde ha stannat en bil där, det hade suttit en pappa i den bilen. Han har inte sett sina barn på kanske 4 veckor för han jobbar ute på oljeriggen. Är han iväg och jobbar liksom? Och så kommer han för sent hem. Och så blir det bråk i familjen och barnen lägger sig gråtande. Och sen så, ja, du vet ju, om barn lägger sig gråtande och det är jobbigt i familjen, då blir de ju strulputtar när de växer upp. Vet du vad? Att du har precis löst barnens biljett till cellen bredvid Thomas Quick. Vet du om det? Det är bara en tidsfråga innan de börjar gå ut och mörda folk. Är det mitt fel att folk är kriminella? Är det du säger? Ja, men du har ju liksom gjort så att folk blir kriminella.
genom din handling. Så det är kriminellt att trycka på den här knappen, tycker du? Ja. Normal människa njuter ju av till exempel en chokladkaka eller en god kopp kaffe. Du verkar njuta av andras olycka ju. Nu vet jag om du är. Ja. Du är inhålig. Du, jag trodde att Omen var på låtsas. Hjälp! Ursäkta. Jag vill läsa upp ett kortfattat pressmeddelande. Till följd av det rationaliseringsarbete som pågår inom Conator-koncernen internationellt kommer verksamheten vid anläggningarna i Fagersta och Gimo att upphöra och flyttas till enheten i Johannesburg i Sydafrika. Det var allt. Fabriken i Fagersta lär ju gå med vinst. Hur vill ni kommentera det? Det luktar rockar och detta ankar. Det var två såna här hortomater, modell äldre, va, som försökte sammanfatta världsläget, om du fattar. Så den ena så här då att för, när man är liksom, om man inte är fast i köttet, va, då vill inte de här häftigaste sätta tänderna i. Nähä, varför är det kanske så då som du säger nu till mig här, så sa den andra tomathoran då, som ju inte heller var någon gröning, om man säger. Är det för att liksom, för att de inte vill få skit mellan tänderna då kanske? Just du. Jaha, ja. Ja, så det där måste jag hem och tänka på, sa hon då. Så här spatserar. Ja, gör det du. Så gjorde hon det då. Nej, fy fan alltså. Så, men så fan kan det vara, va? Då är det också. Vi har strukit SAS. Lagom avstånd. Hej, välkommen. Hej, Staffan. Då har vi först ett inslag som handlar om Conators utförsäljning, och som är i 2 minuter, och sen har vi några minuter på oss. Då sitter du till höger om mig där. Går det bra? Bra. Ja visst, Lotta, det blir kanonbra sen. Skjuta på vår.